polynom med parenteser. Kommer du ihåg hur parenteser fungerar med tal? Hur tecknet framför bestämmer om det talet inne i parentesen ska hålla eller byta sina tecken. Det var det här med motsatt tal och talet självt. Plus framför säger hålltecknet. Så plus minus 3 blir minus 3. Plus plus 4 blir 4. Där skriver man inte ut plustecknet framför vanligen ett vanligt tal. Minus minus 2. Minus är framför parentesen. Säger byt tecknet. Så minus 2 byter och det blir 2. Minus plus 7. Plus 7 byter så det blir minus 7. Då det gäller polynom så gäller det här håll och byt alla termer i polynomen. Så plus minus x plus 2. Plusse säger håll. Så minus x och plus 2 håller sina tecken. Plus 3x minus 5. Plusse säger håll. Och 3x håller sitt osynliga plus. Och minus 5 håller sitt minus. Minus 3x plus 5. Då säger minus är byt. 3x byter till minus 3x och plus 5 byter till minus 5. Minus minus 2x minus 1. Minus är framför parentesen säger byt. Och minus 2x byter till plus 2x och minus 1 byter till plus 1. Varje parentes lyder exakt tecknet framför parentesen och inte något annat. Om vi har det här exemplet, parentesen x plus 1 plus parentesen 2x minus 6. Så kan vi tycka att där är ju inget tecken framför den där första parentesen. Men där är ju ett osynligt plus. Syns det inget så är det ett plus. Och vi har nu två helt skilda parenteser här att hantera. Den första x plus 1 och den andra 2x minus 6. Det är ofta två parenteser så här med ett plus eller ett minus emellan. Därför att det handlar om addition eller subtraktion av polynom. Så den första parentesen håller sina tecken och blir x plus 1. Och den andra hade också plus framför och håller. Här vill jag betona att det här plusset här framför. Den här parentesen, det är, eller framför 2x, det är inte parentesens plus, utan det är det plus som 2x äger. Som bara inte syntes där när det stod där i parentesen. När vi nu ska räkna ihop så lönar det sig att på något sätt markera de likformiga termerna som ska räknas ihop. X och 2x. Sträcka under är det vanliga. Men om man tycker det är för otydligt kan man riktigt ringa in dem så här. Och då ser vi att x plus 2x blir 3x och sen minus 5. Jag vill just ändå betona det här att tecknet framför parentesen bara ger sitt kommando håll eller byt. Sen försvinner det. Tecknena som blir kvar är termernas egna tecken. Vi tar ett exempel på det här. 3x minus 5 minus 2x plus 1. Minuset skriker byt och så flyger parenteserna sin väg. Nu kan man tycka att hoj, 2x står ju där utan något tecken. Men det har sitt osynliga plus som nu blir synligt. Nu kommer 2x plus 1 hela tiden ihåg, jag ska byta mina alla tecknena. Så 3x minus 5 fortsätter att vara som det är, men plus 2x byter till minus 2x, plus 1 byter till minus 1. Sen kan vi räkna ihop och få det här till x minus 6. Ta några exempel till. Minus 6x plus 3 plus minus x plus 1. Båda parenteserna har plus framför sig. Första parentesen har ett osynligt plus. Så. Alla tecknena hålls.
Det är som om man bara ska sudda ut parenteserna och det där plustecknet emellan. Räknar vi ihop det här, minus 6, minus 1, där är en osynlig etta där i minus 6, blir minus 2x och plus 3 plus 1 blir plus 4. Och ett till exempel, parentesen 4x plus 5 minus parentesen minus 2x minus 3. Första parentesen har ett osynligt plus, fortsätter lika, men minus är framför den andra parentesen säger byt, minus 2x byter till plus 2x och minus 3 byter till plus 3. Räkna ihop så får vi 6x plus 8.